CMS-journalen har idag valt att skildra några fragment ur ett märkligt människoöde som på något sätt har möjlighet att kulminera just nu den 23 september anno 1992. En viss Christer E. står då inför ett nytt halvsekel och gratulanterna strömmar till. De flesta i den berömda Citroängen CV4, som ju får anses rymma många fler människor än tekniska finesser. Den gamla hyllningssången klingar vackert, även i de ovana omgivningarna, där ju fräsmaskiner och supportsvarvar normalt sjunga en mera spånavskiljande melodi. Hur har då den glada babyn från 40-talet kunnat omvandlas till en sån oerhört annorlunda 90-talsfigur? Ja, hoppen har varit många och kunna omspänna flera delar av vårt klot, för att inte säga många. En av hans stora passioner har alltid varit franska bilar, och då Citroën i synnerhet. Ta Citroën med dig i sängen, jag må leva ut i 100 år. Ta Citroën med dig i sängen, jag må leva ut i 100 år. I värsta fall kan han å gräsmattan låta sig dragas på tvåhjuling medan han avnjuter börsnoteringarna i Financial Times. Allt nog, hyllningarna fortsätter och så även i hågkomsten. Med en enkel tulipan på bemärkelse dag. Jag har den äran att gratulera. Ja, det har blivit populärt och är så välment och kärt, så jag är säker att innan kvällen det kommer flera. En liten blomma så här planterad ut i en kruka kan säga mer. En orrefors som är dekorerad med vita liljor och orkider. Nej, med en enkel tulipan på bemärkelsedan. Jag har den äran att gratulera. Någon riktig ordning och evans kan man icke tala om förrän han träffade sin blivande hustru. Det var på en vattenskidtur längs Amerikas västkust. En dag när han forsade förbi Los Angeles såg han en vidunderligt vacker syn på en terrass. Han vände då genast mot land, men upptäckte ganska snart att många alligatorer vore samlade vid strandkanten. Men hur som helst, har man tjänstgjort vid Kungliga Svenska Flottan så blir man inte förfärad för något vatten. Han hade seglat för om masten som en man ut i många år. Han hade seglat med beskjutning i lasten från Frisco till Singapore. Han hade seglat med fransmän och britter och med dem som betalt honom bäst. Han hade slungat. Under senare år har dock hans vattenkonster varit av mindre spektakulära slag. En gång i Italien steg måhända honom nästan vattnet över huvudet. Inte en turen är hälsokuren. Flottan må leva ut i 100 år. Inte en turen är hälsokuren. Flottan må leva ut i 100 år. Detta myckna vatten gav honom osökt idén att försöka hitta ett sätt att hålla sig torr om fötterna. Han anammade ridning. Här gäller det då att hålla fast i tömmen. Inte hålla fast i tömmen, annars går det käpprätt åt skogen. Så ska man rida, jag må du leva ut i 100 år. Hur oerhört berest man än är, finns det vissa platser som kan sägas fastna hårdare i hjärtat än andra. Det land där spaghetti växer är ett sådant för Christer.
Jag längtar till Italiens sköna land, där små citroner gula det växa upp på strand, där näktergalar drilla allt ut i dalen stilla, och snäckorna så röda de lysa upp på sand. Även under ganska stora högtider påminns man ändock om Italien, enär både Lucia och vissa tomtar sig stamma därifrån. I familjens så kallade sköte klär man annars bara upp sig vid barndop, 3 gånger hittills, nyårsafton, kanske 40-50 gånger, samt vid hundpromenaden som inträffar både bytida och sed, som man plägar säga å Lidingö. Ett återfall av vistelse i det stora landet i väster har inträffat för inte så länge sedan, vilket må hända kan motivera en sångarhyllning. I worked in your fields this morning, I traveled your highways today, used a creek and a rainbow for road and a tree for chapel. I'm so proud to sing your praises and to live in the land of the free. I'm just one of your children who loves you, your home sweet home to me. United States of America. Så hava då de halvsekliska hyllningarna för Krister kunnat genomföras i god ordning och med hög svansföring. Det slutar på något sätt nästan som det började, ehuru Citroën-tekniken dock spelade oss vissa spratt. Ett riktigt grattis till Krister från Semestersjournalen.